Ja, nu är det dags igen för måndagsinlägget och ja, jag använder kratte igen. Så vet ni vad? Från den 1 juni, då är alla coronaregler för golfen borta. Då kan vi alltså återinföra krattorna, alltså ute på golfbanan igen. När det gäller alltså flaggstängerna här, då kan vi rubba dem. Hålinsatserna kommer tas bort också. Och även i bunker så blir ingen lägesbetting längre. Så det är ett stort glad nyhet. Vi kan även tävla på sättet att vi kan ha shotgun start. Vi kan ha samlingar med undantag. Vi tänker hela tiden på att hålla 2 meters avstånd. Jag är stolt över alla våra gäster och medlemmar som har respekterat våra coronaregler under den här svåra tiden som vi har funnit oss i. Men nu börjar vi gå framåt och gå förbi. Och det känns kul att vi ska börja spela golf på riktigt igen. Så det var bästa nyhet jag kunde komma med på måndagsinlägg faktiskt. Men häng med, ni ska också få lite tips och hjälp om hur du blir av med din slice. Det tror jag många är jätteintresserade av. Häng med! Ja, det berömda slice-slaget. Det är ingen som gillar att slå en slice. Ser ut så här. Man ställer upp, man har förhoppningar och sen slår man en sån. Inte särskilt roligt. Mycket kraftigt vänster höger skruv. Torvorna som ni ser här pekar alltså långt till vänster. Så golfspelare som har slice, i regeln så börjar problemet i hur ni håller klubban. Ganska enkelt. Så första tips, kolla på hur ni håller med vänster hand på klubban. Och det är så enkelt att klubban ska ligga alltså från första fingervecket på vänster hand ovanför lilla fingret på vänster hand där. Du tar alltid klubban från sidan och när du är färdig fattad på klubban, se till att du kan se många knugar på baksidan på vänster hand när du tittar ner mot handen upp framför dig här. Så snart har handen vriden mer mot vänster sidan här med tummen rakt ner på skaftet. Då kommer bladet in öppen till bollen. Så. Och då kommer alltså bollen slicea. Först och enklaste av alltihopa. Det andra saken vi kan ha lite koll på, det är faktiskt swing tempo. Om vi utgår ifrån att vi har en bra fattning på klubban, då är det faktiskt ofta tack vare moderna klubbor att människor söker efter att slå golfbollen längre. Lägg av med det. Nöjer dig med att träffa fairways och träffa greener och putta så få gånger som möjligt så blir det faktiskt bra. Försök inte slå bollen så långt och så hårt. För vad som händer i detta när det gäller alltså slice-rörelsen, det är att man svingar för hårt från topp av svingen här ner tillbaks mot bollen. Och om vi bara lugnar ner oss lite grann och tar det lite lugnt på vägen ner, då kan man slå alltså ett riktigt, riktigt bra golfslag. Är vi riktigt och svingar lite för snabbt, så här, då blir det inte lika vackert förstås. Så, ta det lite lugnare från topp av svingen ner mot bollen. Och sista lite tips som jag kan ge er för ni som har lite slice-problem, det är att ha koll på din högra ben när du svingar. Där är stödbenet i svingen. När jag ställer upp till ett golfslag, det handlar om att hitta en hållning med mina ben pressad framåt, alltså lite lättböjt. Men då känner jag en viss tryck alltså i ovansidan på låren här. Tyngden på fötterna placeras på den delen där och där. Alltså trampdinor. Där ska vi ha känslan att tyngden sitter. Många amatörer när de ställer upp till slaget har alltså tyngden bak här på klackarna. Och när de svingar tillbaka, då rätter man ut benen här i backsvingen. Och härifrån så kommer man kraftigt från ut till in och får en slice. Så benen när vi ställer upp till slaget, tryck fram benen. Känn att du niter dig fast i backen och form en vinkel med din höger ben. Sen när du svingar tillbaka, du roterar runt, benen roteras bägge två så ingenting står helt still på något sätt. Höfterna rör sig väldigt bra men jag behåller den här vinkeln på min höger ben här. Och detta hjälper mig komma tillbaka alltså rätt in mot bollen. Så snart som jag till exempel sjunker ner med knäna,
i den här positionen. Härifrån är det väldigt lätt att komma från ut till in. Motsatt, om jag sträcker ut mitt höger ben helt och hållet i backsvingen, då hamnar jag bakom här och det är också väldigt lätt att svinga ut och över bollen. Så höger ben ska vi ha lite lätt flex i hela tiden när vi svingar upp, svingar tillbaka och svingar igenom. Så stödpunkten i svingen. Och tror mig eller ej, det här har ni gjort sedan ni var små. Om ni har stått och kastat iväg någonting. Det är alltid din höger ben som är din stödben när du ska hista iväg någonting. En klubba, en pinne, en boll. Där är benet alltid det här är lite lättböjt för att kunna hålla stöd alltså i rörelsen. Inget du tänkte på när du tittade, men faktum är att den ska hänga kvar även i golfsvingen. Och gör du detta rätt, alltså rätt fattning, rätt hållning och har höger ben i en bra position när vi svingar, då kan det bli riktigt, riktigt bra golfslags. Så det är lite små enkla tips om hur du kan bli av med din slice. Lycka till med detta! Ja, där satt den. Nu har ni fått lite värdefullt information om hur du ska bli av med din slice. Ni har fått kanoninformation om coronaregler. Och livet är helt underbart, eller hur? Det regnar i och för sig just nu, så underbart är det inte. Ut för denna veckans måndagsinlägget från Hulta Bollebygd Golfklubb. Och som vanligt, simply the best.